Är det folk här? Åh jävlar vad nära. Ja, det var de som tog bounty tror jag. En är där. En är down. Fuck. Lita på en. Ni ser min ping. Grön, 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 grön. Down här, same way. Bountyn är kanske på taket. Ja, de är här. I, inet i också. Jag kommer. Men är den där gula bilen? Ja. Ressar. En har ingen armor där inne i fire station. Oj. What? Han ressar bakom bilen där. En är bak... Alltså eller han är klar med ressen. En är bakom trucken. Han har inga HP alltså. Man har två tre bakom byggnaden. En är vid bilen. Pick honom. Han är down. Nice. Åh, han är bakom här. Här då? Down på en. Var det Team White eller? Nej, nej. Eller inne i Fire Station. Där. Jag röstar. Vad fan är han? Han är här. Fan är det för äckliga ålar, Fimera? Jävlar, de springer runt. Alltså äckligt, obekvämt. Köpte de in den fjärde också eller? Eller var köpte den? Han har ingen, han har Glock alltså. Eller han borde ha i alla fall. Ja, han har inte Glock alltså. Ja, det executar han. Han har Glock. Han har inte Glock. Resten är där uppe. Ligger bouncing Bettys under. Ja, vi har bara en minut på oss. Nej, är de är där uppe va? Ja, alltså. Ja, en här nere, what the fuck? Ja. Han har avslutat. Team White. Nej, ja, jag försökte. Jag har råd att köpa det, vi alla har ja. Men du har Gulag först, vi väntar. Jag fattar inte varför. Jävlar, han outplayade mig alltså. Flasha och sen bara hoppa ner. Men... Nej, men jag ska döda honom. Flasha. Det var bara jag som failade. Ja, han flashade. Jag han flashade alla oss, tror jag. Ja, men jag var inte flashad när han kom ner, så jag skulle ha dödat honom åt dig. Jaha, jag tar inte flash på LOL. LOL. Han använder flash. Det hade fan varit rätt bra på år. Så. Vem skjuter? Är någon av er som skjuter? Nej. Då är det någon i närheten. Ja, de sniper från tak. Är det här taket? Oj, här är det. Ja, jag tror det är det här. Men ni skojar, jag sitter där! Jag fucking hatar de här flaggorna! Fuck! Real alltså! Är det någon här nere också, eller? Ingen armor på en där inne. Han har rocket launcher. En är down där inne också, så vi borde pusha. Ja. Fy fan, de här är riktigt vassa alltså. Holy shit! Nej, han står vid dörren! Kom upp. Den där jäveln på taket ska fan dö alltså. Vart är han på taket, ser jag? Han är... Ja, skjut nu. Skjuter på mig, för fan! Jag ska döda honom, Tom! Men... Dina Renettis är fan värdelösa. Jag har inte tagit den här matchen, det är inte mina. Kan du rädda mig? Jag är död. Du dog! Nej, men vad fan gör jag här kvar på den här lilla ytan? Titta jalla, alla hörn nu, när ni gör kom någonting. Kom igen nu, kom igen nu. Ja, kolla alla hörn nu alltså. Vi går inte upp här, vi går riktiga vägen där borta. Kom. Spring fort som fan här nu, en där. Nej, det är folk här, varför gick vi den här vägen? Det är fler där, en till där tror jag, exakt nu. En ligger bakom där. Klart att skjuta på mig av alla. Jo, vi vinner där, vi vinner där. En till, en till, en till. En, ja han är lagt, han är där. Den ligger bakom där också, vi lirar. Ja, det här kan vi inte gå sniper. Boys. Vi borde gå in här ja. Alltså. Där det är dålig puss om vi kommer till lag. Ja, där. Intervall! Det hållet, det är rakt framför er. Rakt framför. Ja, sen. Det är folk i trappan, här. De kastar C4. Ja, en är där!
Två fickan. Ingen aning. Jag downar en, där borta. Nice. Ska vi prova... Akta här! Ja men, det går inte att spela där. Nej, jag droppar slut. Armor. Jag lägger armor box. Ja, just. De healar, de revivar som fan. Vi borde ju rusha, egentligen där. Men nu är det för sent. Jag vill inte att de ska höra oss. Ja, de har redan gjort. Nej. De har fullt upp. Är det där vi borde pusha nu när vi har fullt upp? Vi borde fan kampa här egentligen. Vi kollar safe så. Vi är inte ens safe här. Vi borde inte ens gå upp alltså. Pusha! Nice, det ligger satchel. Nu måste ni upp på taket snabbt alltså. Det finns gasmask också, Adam. Nej! Fanns det fler gasmask? Det finns en till. Vi måste ner, eller runt, ut. Ja. Ni gör det bra, kom igen. En, hostar. Oh, uppen. Down honom. Nice. Plöta. Spännande att det var någon till. Nu har ni bra puss, kom igen nu. Killa nu. Dog han? Jag fattar inte. Jag dödade han. Okej, nice. Han är borta. Han är inte läsa för jag plöjtade samtidigt. Okej, den kommer gå inåt nu. Ni måste hoppa av. Hur många? Åk tillsammans. Det är bara två kvar. Ja, åk tillsammans nu. Lite länge, de kommer behöva visa sig för oss. Nej, kommer de inte behöva. Nej, jag tror inte heller det. Åk ner till pansarvagnen, precis nedanför till vänster. Här. Åh, de är här nere. Ingen armor. Down man. Han är där, sista. Nice. Så ja, boys. Let's go! Jävla dålig C4 eller i slutet. Let's go. Hur många gånger dog vi inte den här gången så kom? Jag blev inköpt 3 gånger. Så jag är störst. Fy fan, inget jobb. Jag ska bara... Men då gör vi en beatjobb. Ja, jag ska grinda Warzone och mecha beats. Och sola. Och bada i Larssons pool. Välkommen Chris. Jag tänker tvinga mig in i Larssons pool någon gång. Ja, jag kommer gå dit på natten och hoppa i. Larsson, har ni staket? Ja. Ja, då hoppar jag över staketet och badar mitt i natten. Ja, jag kommer ta med mig öl också. Fast, det är kedjehus, så du måste typ klättra över typ taket. Kom in, tror jag. Och du måste gå igenom massa jävla buskar. Alltså, jag kan ju hoppa skyjump från flygplan också, det är topp förskärm. Ja, det är sant. Det är typ det jag tänker köra, alltså. Fast vi har pooltak, så det blir... Så du måste ta bort pooltaket då. Ja, nej men du, jag kommer med mig såna jävla, du vet, som man går igenom bankvall med. Det är sån här film, som de svetsar igenom. Jaha! Jävla bankrån, alltså. Ja, jag kommer skära upp ett litet hål och bara... Pimpelfiske. Ja, pimpelfiske. Och så är Chris där och håller mig i ett rep och så drar han upp mig när jag drar i det. Ja. Va? Chris, nu! Nu, jag är klar. Eller så hör man, Larsson kommer och Chris flyr och lägger på plastbiten och jag bara, ha? Ligger där under. Ja.